Om det är kul att gå till jobbet, då gör jag bra ifrån mig. Så att jag som ledare ska se till att det är kul att gå till jobbet. Jag heter Rickard Strand och jag är lärare men också civilingenjör. Jag har 2 utbildningar, jobbat både inom industri och inom skola. Och jag tycker väl att det är ganska lika sysselsättningar och lika jobb egentligen. I skolans värld handlar det om att få ungdomar att göra som man vill. I industrin eller i projekt så handlar det också om att få människor att göra som man vill. En bra ledare behövs för att driva saker och ting framåt. Om man inte har en ledare som säger vad man ska göra eller vart man ska så blir ju ingen organiserat jobb överhuvudtaget. Va? En lärare tränar varje dag på att vara ledare och en lärare blir till slut en bra ledare i regel. Man ska kunna kommunicera, man ska kunna lyssna, man ska kunna ge feedback. Man ska verkligen visa att jag ser att du kämpar, va? Jag ser det. Visar man att man ser sånt, då får man med sig gruppen eller får med sig människor. Sen tror jag också att, eller passar för mig i alla fall, att man måste liksom delta i gruppens arbete. Man ska liksom inte vara en person på sidan om, man ska vara en i gänget. Men man är den som tar beslut och bestämmer.